Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, vad har vi nu gjort här? Vi börjar ju egentligen i slutet av videon här, men det är det jag tänker göra på den här videon här. Ni ser vad det här är? Ja, det är ett momentstag kallas det för. En sån här som reglerar själva tow-inställningen på bakvagnen på en V70. Och den har fått sig en smäll här, så kan ni se. Så att den här har vi ju på väg att byta ut nu då. Men vi råkar på lite problem. Så att vi fick lov att använda vinkelharry lite grann här. På den här mötten här. Och bulten. Så att den nya momentstag är ju redan hemma här som sagt då. Och vi har ju mätt upp så att det stämmer ju med längd och allting här. Så att under videons gång så får ni veta lite grann hur man byter ett sånt här momentstag. Det gäller att vara lite noga så att man får den på plats. Precis som den har setat, så att man inte ändrar inställning på bakvagnen. För när man byter en sån här så ska det ju vara så att man ska åka in för en inställning på verkstaden egentligen. Men vi försöker komma så nära som möjligt när vi har lossat på den här. Så att jag tycker vi kör igång videon. Glöm inte att tumma upp den. Nu kör vi. Ja, så här ser mitt momentstag ut då, under bilen här då. Och det ser ut som det har åkt på någon smäll eller någonting här. Så att vi ska ju ta och byta det här momentstaget då. Så att den här justerar man då towvinkeln med det här staget här. Och här gäller det som sagt att vara ganska noga så att man får den här nya staget precis på samma plats som det här gamla här då, som vi ska byta. Men man ska ju ändå göra en vagninställning på bilen när man har bytt det här staget. Så att, men vi ska göra vad vi kan för att märka upp det här staget vart det är någonstans, så att vi kan sätta det på ett så nära sätt som möjligt med den nya. Ja, när vi börjar med det här, att vi tar bort hjulet på den här sidan, så kommer vi åt lite bättre att kunna mäta. Vi ska mäta från bult till bult så att säga på det här momentstaget. Så att vi får exakt rätt avstånd som vi har på det här gamla. Så att vi börjar med att ta bort hjulet här först. Så där, då ska vi mäta alltså ifrån den här bulten i mitten här till nästa bult, så ska vi se hur mycket avståndet är emellan. Så ska vi försöka få samma passform som sagt. Och det ska ju ändå, när man gör det här ska ju bilen ändå lämnas in för inställning på bakvagnen här. Spraya på lite grann. Så. Vad ska vi se här? Vad ska vi se här? Och då har vi ju liksom
prick 21 där får jag. Ja, då är det prick 21 där. Nu tittar vi på den här brickan senare runt den här bulten här. Och den där ska ju markeras hur den där brickan står. Så att ni kanske ser att den är lite mer och i ovankant så att säga. Så att vi ska göra ett streck där uppe på den där brickan där så att vi vet var den är någonstans när vi monterar dit det nya momentstaget här då. Och man kan ju då göra ett litet märke där med en hammare och någon vass mejsel kanske, något sånt där, så att man kan få den precis på samma ställe som när vi plockar av den. Så, då har jag gjort en liten märkning på den där bulten där. Så att nu ska vi väl bara ta och lossa på de här bultarna och byta den här. Se här hur det fungerar. Det rörs i alla fall. Vi ska se om den stoppar där. Sådär va, nu ska vi se. Sådär ja. Då hade vi den ute här. Sådär ja. Då har vi den här första bulten här. Ja, den innersta bulten där, den bara snurrar. Och det finns inga torksmönster kvar på den där bulten heller så jag kan hålla emot. Så att det får helt enkelt bli vinkelharry på den där bulten, så får vi skaffa en annan bult. Så att det beställer jag direkt när jag får möjlighet här. Så jag ska ställa upp er på någonstans här där ni kan se när vi kapar den här bulten. Så, det var ju sent igår där. Jag orkar inte stå på knä längre så jag gick in och vila med en stund tills idag. Ny dag. Och då kom jag då ut här då. Och då tog det väl bara 2 minuter så hade ju bulten blivit kapad här. Så att jag får skaffa en ny bult som sagt då. Men det har jag ju beställt nu då, så det är på väg. Och sen så har jag ju då hur den här har varit inställd här. Bulten ska ju gå in på det där viset. Så att den där ska ju vara
lite grann så där. Så ska den vara när den väl är på plats. Så att det är ju noga med att man får den ganska rätt här. Men egentligen spelar det ingen roll, för att man ska lämna in bilen på inställning i vilket fall som helst. Men om man nu inte har råd just en månad eller någonting, då har man i alla fall så att det inte blir så där jättemycket skillnad på själva inställningen. Men ni ser ju att den har ju fått sig en smäll här uppe, det här momentstaget här. Så att därför vill jag byta ut den här. Och sen har vi då, nu när vi håller på och byter handbromsvajrar här, så har vi ju den här klipset eller hållaren för vajern sitter ju här då. Så att nu gäller det bara att vänta på en ny bult och en ny låsmutter där, innan vi kan skicka på den nya momentstaget då. Så att ja, nej, men det var så där. Ibland så måste man använda vinkelharry när de inte blir lossnade sen bultarna har blivit inte rörda sen bilen var ny. Då är det riktigt svårt att få ur bultarna. Så att ja, nu väntar vi bara på en ny bult här och en ny låsmutter. Sen kan vi fortsätta den här videon. Så där, då har vi fått hem ett paket här, och troligtvis är den här bulten till momentstaget här. Så att vi tar väl och öppnar den här lite snabbt här. Autoparts är ju ingenting som jag har något samarbete med. Den var det vi var ute efter. Prioritet nummer 1. Och sen har vi då lite andra roliga grejer här. Här kommer ju då den här S80 kommer ju då få ett nytt oljefilter och ny olja alldeles snart här. Och sen hade vi oljefilter där. Nej, det var bränslefilter var det. Så att både V70 och S80 ska få nytt bränslefilter här. Och sen har vi då ett oljefilter till S80 här. Så att vi fortsätter väl och montera på momentstaget här på den här röda V70 här. Så att vi kör väl igång. Så har vi öppnat det här nya momentstaget här då. Så ska vi slänga oss under bilen och skruva fast det här momentstaget. Och vi ska ju dra det här i moment också efteråt. Men det tar vi på vägens gång så att säga. Så att vi kastar oss snabbt under bilen här och monterar det fina nya staget. Ja, jag tror att det är lite skillnad på den här bulten här som följde med nu då. För att den har inget som man kan hålla i med torx där. Jag tror att den gamla hade. Eller också var det så trasigt så att jag inte såg hur det var på den bulten. Ja, skitsamma. Så här ser det i alla fall ut då. Och den här bulten, den låser man ju då med den här brickan här. Så att det finns ju spår här på den här bulten här, som vi ser här uppe. Så att när vi har bulten på plats här, då låser vi den med hjälp av den här brickan då. Och den kan ju bara gå på ett sätt, den där brickan. På det där viset. För då kommer den som sagt ingenstans. Utan då är det den inställningen som gäller här. Så att det här ska nog bli en enkel match. Men så. Och sen ska vi då kasta in den där. Jag tror att det där blir ju perfekt det där. Jag tror det. Ja, jag tror det blir bra det där. Så då låser vi. Då låser vi den med den här brickan så att säga. Hoppas ni ser den där.
Så då låser vi den här på plats här. Och den skulle ju vara precis rakt upp och den är den där. Så att det där blir och sen då så tar vi det sista. Låser fast den med muttern här. Men vi skruvar inte fast den här riktigt än. Utan sen låser vi fast den här med den här muttern då. Men vi skruvar inte åt den helt hem. Utan vi måste ta och montera dit den på den andra sidan också här. Eller den som är nere vid hjulet där så att säga. Så att det är det vi ska göra. Så att vi ska gå bort och byta lite placering nu här så att vi går och skruva fast momentstaget på den vid hjulet här. Tar den åt det här hållet. Där va. 21,2. Ja. Då stämmer det där. Så då ska vi ta och skruva fast den helt och hållet längst in där inne. Och kolla en gång till så att vi har den här märkningen. Alltså själva brickan, att den ska stå uppåt så att säga. Så att då ska vi fast den där rackaren, så ska vi ta och avsluta den här videon snart. Så där, trixet är då det är att man måste få på brickan först här lite grann innan man kan liksom låsa den. Och så fort den är lite låst där då kan man sätta in inställningen här. Så fort man har fått in brickan liksom i spår där. Så där, vi måste faktiskt gå under bilen igen och kika så att brickan är där den satt när vi tog av den. Så att ni får hänga med under bilen igen här. Jag tar någon millimeter till den här rackaren. Jag kan se här. Sådär, nu är vi nöjda med den där. Så att nu tar vi och skruvar fast den här justerbulten här. I det läget där den är nu då. Så att vi tar och hämtar en 18 och en 19. Så tar vi och skruvar fast den där. Är vi nöjda där? Jajamän, det tror jag nog va? Ja. Och sen ska den där dras i 80 Newton den här. 80 Newton. Men först ska vi ta och skruva dit den andra på
Den som är närmare hjulet där. Sen ska vi dra dem bägge två i 80 Newton. Dra den i 80 här då. Jajamensan. Jajamensan. Så, då är den färdig, den bakre där. Så. Och sen har vi då, den här ska också dras i 80 Newton här då. Vi ser. Så tungt det ska vara. Ja, nu ska vi se här. Jajamensan. Så. Då var vi klara med. Då var vi färdiga med att byta momentstag på en Volvo 740. Men det är ju samma procedur även på en massa andra Volvo-modeller. Så att jag hoppas att ni gillar den här videon. Men det viktigaste i den här videon, det är att man är lite noga. Så att man mäter upp. Så att man inte får fel inställning på bakvagnen. Så där då har vi bytt momentstag här på en Volvo V70 från 2004 här. Så att det vart ju riktigt bra det här momentstaget här. Och det har kommit på samma ställe som när vi tog bort det gamla. Så att nu kan vi fortsätta med den andra videon som vi håller på med parkeringsbromsen här. Eller handbromsen. Så vi håller på att montera på en ny bromsvajer på den här Volvo V70. Så att vill ni se den så då stoppar jag upp en länk här uppe i hörnet här till den videon. Annars så tycker jag vi gillar gärna klippet och tryck gärna en tumme upp om du tyckte det var bra. Och sen glöm inte att prenumerera på kanalen för det dyker upp fler videos alldeles snart. Så ses vi i nästa video. Tack ska ni ha. Hej!